Plot. Kör. Invändigt har vi nummer ett Cavendish som är kvickast från början. Före två Murray Boko. Galopp för nummer tre Oliver de Bos. Vi har också haft markförlust för 11 Rowe. Leder gör ett Cavendish, före två Murray Boko och nummer fyra Otello Kane. Sedan har vi invändigt. Diskvalificerad nummer tre Oliver de Bos, Kristoffer Eriksson. Ur första kurvan då med ett Cavendish före två Murray Boko. Via tredje spår kommer fem Hang On Sloopy. Sedan är det åtta Rose Apple och nummer fyra Otello Kane. Galopp längre ner för nummer sju Global Did It Myself. 500 meter är 19,2. Det är 1500 meter till mål. Och det är nummer ett Cavendish som är i ledningen före två Murray Boko. Diskvalificerad nummer sju Global Did It Myself. Joakim Lövgren. Nummer ett, Cavendish. Före två Murray Boko och fem Hang On Sloopy. Sedan åtta Rose Apple, tio Osor. Fjärde par invändigt fyra Otello Kane i andra spår nummer nio Spring On. Avslutade gör nummer tre Oliver de Bos. Men det är nummer ett, Cavendish som är i ledning. Kommer upp till passering 1000 meter efter en 19,4. Slutvarvet börjar med ett Cavendish i ledning före två Murray Boko och fem Hang On Sloopy. Sedan åtta Rose Apple, tio Osor. Därefter fyra Otello Kane och nio Spring On. Sedan är det också nummer sex Paragraph. Ut då på sista bortre långsidan. Ett Cavendish leder före två Murray Boko och fem Hang On Sloopy. Angrepp i tredje spår från nummer 10 Osor. Ett Cavendish med fem Hang On Sloopy snett på utsidan. I tredje spår 10 Osor. I rygg på ledan finns nummer 2 Murray Boko. Femte häst är 8 Rose Apple. Hästarna är inne i sista kurvan med ett Cavendish i ledning. Fem Hang On Sloopy snett på utsidan. I rygg ledan 2 Murray Boko. Fjärde häst 10 Osor som kommer på nytt nu via tredje spår när det är 300 meter kvar. Men det är nummer ett, Cavendish, först in på upploppet. Nummer ett, Cavendish leder före två Murray Boko och fem Hang On Sloopy. Allt jämt nummer ett, Cavendish. Det är 100 meter till mål och det är nummer ett, Cavendish, som leder. Då kommer luckan för nummer två Murray Boko, men segern till ett, Cavendish.